Hej och välkommen till den här Scratch-kursen där vi ska lära oss att använda lite specialeffekter. Vi kommer att använda ljuseffekter och storlekseffekter och lite annat för att skapa en illusion där våran vän, katten Scratch, teleporterar sig mellan två världar. Och när vi gör det här så kommer vi också att lära oss att använda meddelanden i Scratch. Meddelanden är faktiskt ett jättepraktiskt sätt att skicka information mellan olika spritar eller till exempel mellan en sprite och scenen. Till exempel så kan man ibland tänka sig att man i ett spel vill att en sprite ska göra att någonting händer med en annan sprite. Så hur vet den här andra spriten att den första spriten vill att någonting ska hända? Hittills har vi använt att saker händer när de rör vid varandra. Men säg att man vill att någonting ska hända med en hund när man klickar på katten. Hur skulle man göra det? I Scratch så använder man någonting som heter meddelanden för att skicka information eller skicka signaler mellan till exempel två spritar. Vi kommer att använda meddelanden i det här spelet eller det här projektet för att skicka ett budskap från kattspriten till scenen. Till att börja med så ska vi titta på det här med effekter. Katten ska, när vi klickar på den, teleportera sig. Och för att göra det så ska vi både använda ljudeffekter och lite visuella effekter. Så vi börjar med att dra in en händelse till vår katt. Då tar vi när denna sprite klickas på. När katten klickas på, då vill vi att det ska komma en ljudeffekt. Och sen vill vi att katten ska fejda ut som att han teleporteras ut i rymden. Och sen efter en stund så ska han flytta på sig och teleporteras in igen. Så det är några saker som ska hända i ordning här. Först ska katten fejdas ut. Sen ska han flytta på sig till en annan position på scenen. Och så ska han fejda in igen. Då kommer det se ut som att han försvinner från en plats och magiskt dyker upp på en annan igen. Vi kan ta och börja med att ladda in våra teleporteringsljud som vi vill använda. Så jag går till fliken ljud. Och så kan vi ta bort det här miau-ljudet för den här katten jamar inte. Bort med dig. Och så tar vi och trycker på nytt ljud, den här lilla välj-ljud från biblioteket. Då finns det redan i början här två ljud som jag tycker låter ganska bra som teleporteringsljud. Alien Creek 1 och Alien Creek 2. Så de kan vi använda. Jag dubbelklickar på Alien Creek 1 så laddas det in. Så trycker vi på nytt ljud igen och så dubbelklickar jag på Alien Creek 2. Så där, nu har vi våra Alien Creek 1 och Alien Creek 2 så vi kan använda dem. Då går vi tillbaka till skriptfliken. Och så ska vi se hur vi gör för att använda effekter på katten. I Scratch så finns det ett antal olika effekter. Och en sak som vi ska använda nu, det är det som heter färgeffekt. Som byter färg på någonting. Men eftersom vi vill att det här ska se ut som att den långsamt fejdar ut. Så behöver vi använda en loop. Annars så skulle hela färgeffekten och allting hända liksom på en gång. Så vi tar och hämtar en repetera loop under kontroll. För vi vill att någonting ska hända ett visst antal gånger. Och då kan vi ta och börja med att se till att katten blir större, som att han liksom löses upp i rymden. Och då finns det ändra storlek med 10. Så för varje gång loopen körs nu så kommer katten att bli lite större. Men för att katten inte ska fortsätta att vara stor så behöver vi hämta en repetera loop till. Så vi går och hämtar en likadan repetera loop och släpper efter. Och så går vi tillbaka och tar ändra storlek igen. Men istället för ändra storlek med 10 så ska vi nu ändra tillbaka med minus 10. Nu repeterar vi den här loopen 10 gånger. Så 10 gånger ska katten växa med 10 pixlar. Och sen 10 gånger ska katten krympa med 10 pixlar. Då testar vi och ser hur det ser ut. Ja visst. Det börjar bra det här. Nu ser katten ut som att han flyger fram lite grann. Men hur ska vi få det att se ut som att katten upplöses i tomma intet? Det finns två sätt vi kan göra det på och jag tänkte att vi skulle använda båda. Då finns det något som heter effekter i Scratch. Här ser ni att det finns ett block som heter ändra färgeffekten. Det tar vi och drar in och släpper inuti vår första loop här. Men 25 är lite för mycket, vi tar samma, vi tar 10. Och så gör vi samma sak på repetera loopen under där. Att vi ändrar färgeffekten med minus 10. Färgeffekten är helt enkelt att den ändrar paletten på en sprite. Så att någonting är gult så kommer det gå över till att bli grönt och sen åt det blåa och sen åt det röda hållet. Och sen när vi gör minus kommer det gå tillbaka igen. Vi tittar på hur det ser ut. Ser ni? Katten byter färg. Och kommer tillbaka igen. Men han blir inte gul igen, han blir röd igen. Och sen så ska vi ta genomskinlighetseffekten. Då tar vi samma, ändra färgeffekten. Och så ändrar vi färg till genomskinlighet. Och så sätter vi den till 10. Och genomskinlighet,
det är hur mycket av spriten som ska synas. När genomskinligheten är 100, då är den helt genomskinlig, alltså osynlig. Så gör vi samma sak här, att vi tar och ändrar färgeffekten med minus 10. Men istället för färg så tar vi genomskinlighet. Så tre stycken effekter. Storleken ökar, färgen ökar, genomskinligheten ökar. Och sen alla tre minskar igen. Då testar vi. Så där. Nu ser det ut som att han upplöser tomma intet och kommer tillbaka igen. Vi kan återställa färgerna genom att använda sätt färgeffekten till noll. Så det tar vi och gör efter looparna. Så att när det är klart här så kommer katten gå tillbaka till att bli gul igen. Så där. Okej, nu börjar det se ut som att han teleporteras. Jag tror att en grej vi ska göra är att han inte direkt teleporteras tillbaka igen, utan han ska vänta en stund. Så vi går till kontroll och så tar vi och mellan de här två looparna att vi väntar i 2 sekunder, säger vi. Nu ska vi se. Klickar jag på katten så försvinner han och så boing, efter en stund kommer han tillbaka. Nu börjar det kännas bra. Han ska också flytta på sig och det är ju bäst att göra det när han är osynlig. För medan han är osynlig där, när genomskinlighetseffekten är till 100, då kan vi ju flytta på katten hur mycket vi vill utan att det syns på scenen först den kommer in igen. Så då går vi till rörelse och så tar vi det här gå till x0 y0 och så släpper vi det innan vårat väntablock. Katten har hunnit bli osynlig i den här loopen och sen kan katten flytta på sig, vänta 2 sekunder och så dyka upp igen. Men x0 och y0, det är ju som ni vet mitt på scenen i koordinatsystemet. Vi ska ta och slumpa ut var katten ska röra på sig. Och för att göra det så behöver vi först veta mellan vilka värden som det går att slumpa på scenen. Så då måste vi veta vad är det minsta y-värdet och vad är det högsta y-värdet. Vad är det lägsta x-värdet och vad är det lägsta högsta x-värdet. Det bästa sättet att göra det är egentligen att titta på kattens inställningar. Så om vi trycker på inställningar här. Så ser vi att det står x0 och y0 här. Katten står mitt på scenen. Och när vi drar på katten så ändrar sig de här siffrorna. Så kan vi försöka komma ihåg de här siffrorna. Och ser vi att när katten är längst till vänster så är det ungefär x minus 200. Och det betyder att när den är längst till höger så kommer ungefär x 200 vara lagom. Och när det gäller y så ser vi att uppåt ungefär y 150 kanske. Och neråt y minus 150. Så om vi slumpar y mellan minus 150 och 150 så kommer den att finnas någonstans slumpmässigt i höjd på scenen. Och om vi slumpar x någonstans mellan minus 200 och 200 tillsammans så kommer nu katten att kunna slumpmässigt röra sig över hela scenen. Så vi går till operatorer och så hämtar vi vårt slumptal 1,10 och släpper i x. Oj, missade. Sådär. Och så tar vi minus 200 till 200. Nu kommer datorn att välja ett tal åt oss någonstans mellan minus 200 och 200. Och så gör vi samma sak för y. Men nu väljer vi istället minus 150 till plus 150. Och så testar vi. Försvinner katten. Och så dyker han upp där uppe istället. Så där ja. Precis. Nu är det dags att lägga till de här ljudeffekterna. Så nu går vi till ljud. Och så tar vi och spelar ljudet Alien Creek. Det kan vi göra direkt när vi trycker på honom. Men vi tar och byter till Alien Creek 1. Nu har vi teleporterat ljudet. Men vi har inget ljud när katten kommer tillbaka. Det tar vi och lägger till nu. Och det är ju direkt efter att vi väntat här ska vi spela ljudet Alien Creek 2. Nu ska vi testa. Snyggt. Okej, nu kan katten teleportera sig över hela skärmen. Nästa grej vi ska göra, det är ju här med att han ska teleportera sig mellan två världar. Och då behöver vi ladda in 2 stycken olika bakgrunder till scenen som man kan hoppa mellan. Så vi klickar på scenen och så klickar jag på ny bakgrund. Så tar jag och väljer att han teleporterar sig först från den här öknen här. Det är den första världen. Sådär. Och sen tar vi och laddar in en ny bakgrund till. Vi kan ta bort den här vita bakgrunden som fanns med från standard här. Den ska vi inte ha för att han behöver inte teleportera sig från snöstormen. Så vi tar bort den så vi bara har öknen. Och så ska vi lägga till en ny bakgrund här istället. För det som händer då det är att vi kommer att kunna ha 2 bakgrunder inladdade i till scenen. Och då kan han teleportera sig in till sitt sovrum. Så katten kanske teleporterar sig mellan sitt sovrum och öknen. Nu ser ni att vi har laddat bedroom 2 och gravel desert. Så det vi behöver göra nu, det är att be scenen byta bakgrund. Och det är nu det här med meddelanden kommer in.
Då gör vi så här att vi går till skriptfliken för scenen och så går vi till händelser. Så ser ni att det finns ett block här som heter när jag tar emot meddelande 1. Just nu så finns det bara ett meddelande för att vi har inte använt några meddelanden än. Så då kan vi använda det här. Meddelande 1 heter det. När jag tar emot meddelande 1, då ska det hända saker. Men vad då tar emot meddelande 1? Vem är det som säger någonting? Vem är det som skickar ett meddelande? Jo, det gör ju katten. Så vi tar och klickar på katten igen. Och så ser vi att vi har ju här i den här pausen under 2 sekunder. Då verkar det väl lagom att scenen byter under den tiden. Så då tar vi och gör så här. Att vi tar och går till händelser. Så har vi skicka meddelande 1 här. Så då skickar katten ett meddelande. Och det kan vi göra precis innan våran paus här. Och här skulle vi om vi ville då kunna skapa ett nytt meddelande. Men vi kan använda det här inbyggda meddelande 1. Men man kan ha många olika meddelanden i Scratch om man vill ha många olika effekter. Nu kommer katten att skicka meddelande 1. Och meddelande 1 innehåller ingenting. Det är bara en signal. Nu är det dags för meddelande 1. Och alla andra spritar och scenen lyssnar på det här. Och nu kan vi säga att scenen ska göra någonting när meddelande 1 har hänt. Så då går vi tillbaka till scenen. Så har vi den här när jag tar emot meddelande 1. Då går vi till utseende. Så har vi den här som heter nästa bakgrund. Nu när scenen lyssnar på meddelande 1 som katten skickar. Då kommer den att gå till nästa bakgrund och växla. Vi testar. Sådär. Och katten teleporterar sig tillbaka. Vi skulle kunna göra det här ännu ett snäpp snyggare genom att se till att scenen fejdar in och fejdar ut när vi byter bakgrund så att den inte byter så plötsligt. Så om det är nu så klickar vi på katten och så hoppar ju scenen till medan katten är borta. Istället skulle vi kunna göra så att scenen släcks, bakgrunden byts och scenen tänds igen. Då kommer det kännas ännu mer som en teleportation. Nu klickar jag på scenen och så tar jag bort mitt nästa bakgrundblock här ett tag. Vi behöver inte det på en stund. Istället går jag till kontroll och tar en till sån här repetera 10-loop. Och då kan vi använda samma typ av effekter. Så vi går till utseende och så tar vi ändra färgeffekten med 10. Men istället tar vi genomskinlighet och 10. Så 10 gånger så ska den ändra genomskinlighetseffekten på scenen med 10. Då kommer den att försvinna. Och sen gör vi samma sak. Vi tar en repetera loop. Och så tar vi samma ändra färgeffekten. Men vi ändrar till genomskinlighet och minus 10. Nu kan vi testa, ska vi se vad som händer. Så där. Men däremellan ska vi byta bakgrund, eller hur? Så då slänger vi in vårt lilla nästa bakgrundsblock igen här, mellan de två looparna. Nu ska vi se. Precis. Scenen fejdar ut och den andra laddar in. Vi skulle kunna lägga in en liten paus också där, så att det inte känns som att scenen byter direkt. Så att det känns lite mer som att den hinner teleportera sig. Så då väntar vi en sekund kanske blir lagom där. Nu ska vi se. Vitt. Perfekt. Och nu har vi skapat en teleporteringseffekt. Och vi har också lärt oss hur man använder meddelanden för att prata mellan olika spritar. Och skicka till exempel, en sprite skulle kunna skicka nu ska du sätta igång meddelandet till en annan sprite så att den börjar springa när någonting händer. Och de här teleporteringseffekterna, eller ljuseffekterna och färgeffekterna, de är jättekul att experimentera med på alla möjliga bilder. Man kan skapa väldigt häftiga, roliga discoeffekter genom att använda de där färg- och ljus- och genomskinlighetseffekterna. Jag hoppas att ni lärde er någonting. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att göra teleporteringen. Och vi ses i nästa program.